Jag ska förenkla det här komplexa talet och ange realdel och imaginärdel. Så Jag tar och börjar med att skriva Z och så skriver jag det här utan parenteser. 2 i, minustecken före en parentes, tar bort, byter tecken. Minus 3. minus plus, det blir minus 2 i. 2 i, minus 2 i. De här två tar ut varandra. Så kvar får jag bara att Z är lika med minus 3. Så jag kan börja med att skriva svar här. Z är lika med minus 3. Och det gör det att realdelen på talet Z är just minus 3. Och i maskinärdelen då Z. Jag har ju ingen imaginärdel här. Och det är inte så att den saknas utan då skriver jag att den är noll. Sådär.